Hej! Nu ska vi åka iväg och supa. Bord och grejer här nere, hörru. Oh, vilket place. Här går inte spelet. Men titta. Fan, det är inte bättre. Det är jävligt lugnt. Det går ju, tre till. Det här går ju. Hej och välkommen till Kampen Mordid. Hej. Och ut i det här ska vi snart se om det finns någon hörrapa som vill hugga på våra purpurfärgade flugor. Förutom att äta. Ska du inte äta något, Kalle? Snälla Kalle, ät någonting. Det blir så vrång. Första skälvande kasten. Det är en fisk.
det här? Va? Detta. Där är det ju. Camp Mongo. Se om vi inte kan få dem lite större att hugga, för det är bara smått här nu. Smått på torrt. Hej kumpis. Ja, du satt bra där i näbben. Är det du igen? Är det du igen, Månsen? Det vart ju inget större direkt då, men det blev en liten harpa. Ja, det är fan. Undrar om det inte är den typ den största hittills. Jo, det är det tamme fan, hörru. Som sagt, de är inte stora, men fan, det här var den finaste hittills. Thank you.
fan hände? Åh, fin det var. Det där är så gott. Det där är gott. Kolla här. Är lik. Mm. Där, där. Hur känns det då? Känns det Ja, vad fan. Det ska vara lite stunsig. Ja. Fan vad gott det ska bli med lik. Vad fan är det här då? Vem är det som inte kan fiska? Om man säger så här, mina fillingar lär bli rätt så inlagda. Ja, för hängde de mitt över brasan? För att jag ville att det skulle bli lite varmt. Ja, vad var han här för då? Fiske. Ja, jo, men... Var det någon speciell? Ja. Nej. Art. Det var en speciell fisk som hette... Öring var jag lite sugen på. Alltså alla är ju sällan sugna på öringar. Jag fattar inte. Det känns som att det är det de vill ha för att det är svårfångat här antagligen. Ja, jo. Det ja, finns men, minst av det, då vill de ha det. Tove fick en öring vid, alltså vid borren. Ja. Nu i midsommar, när det var så lågvatten. Ja. En liten igen. Men fan, det är ju 35 centimeter. Alltså, du måste ha minst bläckans längd för att ta upp en fisk. Vad ska du säga? Säger jag med dubbla ögon. Ja, det är... Och bara en underläpp. Ja, max. Inte fler än två. Nej. Max tre. Ja, det är bra. Bläckan. Inte fler än ett. Nu kör vi. Nu kör vi. Så här rovtvälta. Tittar man där bortom fetknoppen där borta. Ser man ända till Rovtebro. Tittar man här. Här har varit en åsna och rovtat runt. Här inne förra året så gick det en gammal gubbstrutt här. Han satte rovor här inne i mossan. Här flyger en sån här roving 747. Så där nere, där ska jag stå. Det ska bli roligt. Sundbäckstjärn. Det skulle vara schysst med båten då, så man kan rova ut. Ja, det är så lugnt och rovfyllt här uppe. Man hade inte en klocka på den nyss? Sån här Rolex. George Crumb. Jag kom ju på det här med Hendrix. Nej.